rally i Skåne och traktorerna har kommit fram till Axel Wolds gård i Kågeröd. Det var här den första svenska tröskan såg dagens ljus den 1 september 1928. Den tröskan finns fortfarande bevarad på Alnarps museum. Axel Wold ska man försöka slå rekord i antal vingårdsgrollar. Det är alltså smala grollar som kan ta sig fram i vinodlingarna. Det importerades faktiskt runt 10 traktorer till fruktodlingar i Sverige. Titta så smala de är. Yttermåtten är bara 116 cm. Det är 48 cm smalare än en standardgrolle. 7 vingårdsgrollar dyker upp och naturligtvis är det rekord i Sverige. Hans-Göran Persson som leder traktorrallyt har en vingårds MF35. Bakom honom kommer en skön MF65. John Deere A.
Efter en riktig störtskur kommer de krosande traktorerna fram till Karl-Erik Nilsson på Åkesholms gård. Här fylls ett helt fält med nostalgimaskiner. Ingmar Persson från Viarp tröskar så det står härliga till med en Farmal H. Det här har han gjort förr. Familjen Sacco från Nyhamns läge kör ett Termenius tröskverk.